Idag är det måndag igen. Men inte en måndag som det har varit de andra måndagarna jag har filmat. Idag kan man faktiskt vara ute. Och det är nog säkert kring 20 grader. David han håller på med sitt pyssel och jag ska hålla på med mitt. Det kan faktiskt vara fint väder även här i Jämtland. Även om vi tycker det har varit ganska dåligt nu ett tag. Ja, nu var det faktiskt inte Frösön vi skulle prata om. Utan det var Zambia. För efter Malawi så åkte vi till Zambia. Och ni som inte nu har varit med oss innan så är det så här att vi har gjort en serie på filmer på våran långresa som vi gjorde för ganska många år sedan, 2010 till 2011. Men som vi aldrig har gjort filmer av på det här sättet. Vi skrev dagbok gjorde vi. Så vi har mycket fina anteckningar och mycket fina bilder men det har liksom inte blivit av. Men nu. Så det här är den 11:e filmen. Så vill ni se så finns de andra också. Och då kan ni bara gå till första sidan. Så hittar ni dem i en flik som heter Sweden Africa. Där ligger filmerna. Men nu var det Zambia. Zambia är till storlek som Sverige och Norge tillsammans och det bor omkring 20 miljoner. Många bor på landsbygden och 64 så blev Zambia ett fritt land efter att ha varit koloni till England, Storbritannien. Och det gjorde att det förändrades det sociala mönstret och sociala systemet. Så idag är det mer urbanisering än det var tidigare. Och det har alltså medfört att till exempel i städerna dit folk då har valt att flytta in så har det blivit mer arbetslöshet. Det finns inte jobb för alla. De precis som vi söker ju en förändring. Och på landsbygden så har också det här sociala mönstret förändrats. Förr så gjorde man saker tillsammans, man gjorde allt tillsammans som familj och som släkt. Och nu fattas det människor så att det mönstret har också förändrats i Zambia. Vilket då har varit negativt för många. Zambia är ett kristet land som statsreligion. Det bor, alltså huvudspråket är engelska och det bor ungefär 70 olika folkgrupper, alltså mer än 70 olika språk finns det. Sen finns det ett antal som är så kallat officiella språk, förutom engelskan så är det 7 språk. Medellivslängden är kring 60 år. Beräknad livslängd. Idag. Man lever, alltså det räknas som ett medelinkomstland. Men alltså det är väldigt många som lever i fattigdom. Man har stora sjöar och man har vattenfall, men man har ju alltså inget hav eftersom man ligger mitt emellan flera olika länder. Huvudexporten och huvudindustrin i Zambia är ju koppargruvor och det ligger i den norra delen. Och ni kanske precis som jag har sett och läst om det på TV har det varit en hel del. Jag vet också svenska företag som har varit där. Mycket omdiskuterat och jag kan inte det så jag ska inte gå in på det här heller. Och man har också försökt förändra och jag vet att man bland annat odlar kaffe och försöker exportera.
Ja, men det var lite grann om Zambia. Klimatet, ja, men när vi var där så var det ungefär som en svensk sommar. Vi hade det kring 25 grader. Lite varmare än jag har idag här. Men det var skönt. Det var kuperat, det var grönt och det var väldigt grönt då för att det hade regnat en hel del. Och vet ni, det är jättefestligt för att vi har tyckt, när vi pratar om våran resa, har vi sagt så här, nej, vi har inte upplevt något regn. Men när jag läser min dagbok nu så ser jag, alltså det regnade ganska mycket. Men troligtvis så upplevde vi inte det jobbigt, kanske bara skönt, så därför har det liksom inte fastnat i huvudet på oss. Sen var det så här att det var ju varmt även om det regnade, och när det regnade så regnade det aldrig en hel dag. Utan det kan regna några timmar och sen är det fint igen. Så det är väl också skillnaden mot det vi är van här hemma. Ja, det var lite grann om Zambia och våra första upplevelser. Men nu ska ni få följa med på några av de utflykter vi gjorde och några lite spännande upplevelser. Så häng med oss! Och vad är nu detta för typ av kontroll? Ja, helt plötsligt så var det inte en polis, utan här skulle man kolla om vi hade några tsetseflugor i bilen. Så han med hoven i högsta hugg gick in i bilen och försökte se, finns det några flugor här? Men det gjorde det inte, tack och lov. Så efter lite beundran av våran buss så fick vi åka vidare igen. Ja, vi trodde väl aldrig att vi skulle få uppleva sån här eufori av att se ett köpcenter. Men när vi kom till Lusaka så faktiskt så fick vi lite frispel. Vi tog ut lite pengar först och sen åkte vi till det här köpcentret. Och ja, men alltså jag kan ju gilla att gå runt i en butik, men jag tror aldrig att jag har sett David gå omkring och vara alldeles lyrisk. Vi har väl sett många små mysiga butiker och även en del större affärer, men vi har inte varit inne på dem. Men det här var första på länge. Och vet ni vad? Att köpa en bulle inplastad. Alltså sådär som man kan göra hemma i en butik. Till och med det var lite kul. Håll med om att lite knäppa var vi allt då. Ja, vi kommer till Eureka Park. Vi får checka in som vanligt. Men dessutom så desinficerar de däcken också. Och vi fattar faktiskt ingenting. Men sen när vi kör en bit till så står det skyltar. Kör försiktigt, för här är djurens övergång. Och där var det zebror. Det var flera olika djur. Det var giraffer. Det var antiloper. Ja, och allt det här ingick alltså i campingpriset, vilket vi tyckte var superbra. Det är inte alltid när man sitter och skriver dagbok som man har en zebra som står och iakttar en noga. Men han gick till slut. Jag var väl inte intressant nog. Ja, så kom vi till nästa överraskning. Vi hittade en fin plats vid Zambezi-floden och parkerade alldeles nere vid vattnet. Och jag tog en liten runda där och tyckte att de har såna här skyltar överallt. David undrade också, men vi tänkte det kanske finns någon flodhäst. Och det gjorde det. Och det var många.
Ai ni propa kamera. Ni kuone vitu vinavyokwenda. Vi stod där tillsammans med vakten på campingen och tittade på flodhästarna som simmade i vattnet. Och då fick vi höra att varför man hade vakter var så att på natten då gick flodhästarna upp och gick runt där. Så därför var det de här skyltarna överallt. Och vi stod längst nere vid vattnet. Alltså det var lite pirrigt. Alltså när det blev mörkt så var det enda litet ljud så var jag uppe och kikade vid gardin. Är det en flodhäst? Men det var faktiskt alldeles för mörkt så vi såg ingenting. Men jag vet inte om de var uppe den natten. Men vi sov i alla fall. Och även om vi stod längst ner vid vattnet så ja, de gick väl förbi våran bil då förmodar jag. På väg till Victoriafallen nu. Kolla in bilden. Jag sitter till höger och tar kortet. Alltså visst kan man undra vilken bil är det som är på rätt sida? Alltså vi måste bara berätta en händelse som hände innan. Vänta ska ni få höra på den. Ja, vi hade legat i en kö. Någon mil eller ett par mil. Och det gick sakta. Och ingen körde om. Men så helt plötsligt så han som var före mig körde om. Han ledsna. Ja, han ledsnade och slängde sig ut och körde om. Det var ju lite trafik så det var ju inget problem va. Och jag hängde på då för att det här går ju inte tyckte vi va. Visserligen körde vi inte fort annars heller va. Men det här var extremt. Och det var ju bara en lång raksträcka. Ja. Ja, så lite längre fram då så hoppar ut en polis och viftar och stoppar oss. Och vi sa, vad har vi gjort? Ja, han påstod att vi har kört över heldragen linje. Alltså jag satt kvar i bilen då. För jag tänkte det här fixar David själv, jag ska inte lägga mig i. Mm. Ni pratade ganska länge och han förklarade. Ja, och jag var på väg och skulle gå tillbaka och verkligen kolla, vad då heldragen linje? Är det någonting som har någon betydelse egentligen? Alltså så här är det ju. Det hade varit lättare för polisen att ta de som inte följer nej nu blir det fel. Nej. Det var ju fler som bröt mot reglerna än tvärtom. Ja. Överlag vad som helst va. Ja. Ja. Så att jag började gå tillbaka för jag skulle verkligen kolla om det var någon heldragen linje. Men jag ledsnade. För det var väl kanske, jag vet inte hur långt bort det var. Men alltså det var en bra inte, bit. Ja. Inte så långt men. Nej men säkert några 100 meter var det ja. Men och i värmen också. Man orkar inte göra så mycket. Ja. Och så pratade ni en stund och jag hörde diskussionen och jag tyckte du skötte det jättebra. Men så började han ju prata om kort och alltså domstol och allt möjligt. Och jag tänkte nej jag måste gå dit, jag måste nog lägga mig i. Så jag gick dit och la mig i lite och jag blev lite upprörd. Det var en kvinnlig och en manlig polis, det var 2. Och ja, då pratade de om att vi skulle betala ett antal kvarsa som det heter. Och det vart, vad sa vi? I svenska så över 3000. 3000 kronor. Ja. Och vi sa nej men det är inte möjligt. Och vet du, då var man ju sådär, alltså här kommer det där med tårarna som vi pratade om innan. Man var varm, man var upprörd, man var liksom, varför tog han oss och inte bilen som låg före oss? Ja. Och då vart jag alldeles så här gråtig på rösten. Och jag gick bakom bilen och ställde mig för att lugna ner mig. Och vet du, det här tog ju skruv på den här kvinnliga polisen. För hon tyckte synd om oss helt plötsligt.
Och vad var det, han sa ju att vi vill bara att ni ska förstå hur reglerna fungerar i det här landet, sa de ju. Ja, det hade vi ju sett. Ja, men till slut så började de att sänka beloppet. Ja. Så det var det 180 000 kvarsar. Yes. Någonting. 250 svenska blev det. Ja. Och det... Ja. Vi gick väl med på det då. Ja. Så vi betalade direkt där och behövde alltså inte gå till kort. Och de stoppade väl det där i fickan. Nej, men de Det skrev vet ut i en stor bok, en tjock bok som var nästan fullskriven. Va? Så att de har ju plockat in mycket pengar de. Och när vi då åkte så sa hon flera gånger, eftersom hon såg hur ledsen jag hade blivit. Är det okej? Is it okay? Is it okay? Yes, it's okay. It's okay. Ja, hjälp. Ja, det kunde ha blivit vårat domstolsfall, men det blev inte så. Det var väl enda gången vi fick böta Ja, faktiskt. efter vägen. Ja. Ja, så kan det gå. Så det var ett av fallen i Zambia. Ja, nu är vi på väg ut på bron på gränsen mellan Zambia och Zimbabwe. Vi går förbi kraftstationen som förser de här länderna med el och kommer ut på bron som är typ ingenmansland. Vi ser också gränsen och trampar ett steg över till Zimbabwe. Sen står vi här och kollar in vad som händer framför oss. Det är alltså inte David som gör det här fallet utan en helt annan kille. Men kolla ska ni få se. Bakom mig så står det en kvinna och snyftar smått hysteriskt och skakar. Och, ja, hon är otroligt ledsen. Jag hör henne hela tiden när hon står och börjar ana vem hon är. Killen här gör sig redo för ett hopp och tror det eller ej, men vet ni, han hoppar med ett leende på läpparna. Oj, vilken kraft! Nej, alltså vilken bedrift! Kolla! Vad lossade han? Nej. Jag tycker jag såg han inte. När jag såg att han klarade sig så ropade jag till henne: He's alive! He's alive! Men jag tror inte hon hörde mig, för hon var totalt i sin egen bubbla. Och vet ni, jag skulle inte vilja byta varken med henne eller med honom. Ja, nu ska vi gå och titta på vattenfallen och den här killen, han varnade oss för att hålla kameran så att aporna kom åt dem, och vi fick faktiskt vara försiktiga. De var lite tjuvaktiga helt enkelt. Vart är han nu? Ja. Alltså det var så mycket dimma utav vattnet så ni ser att man ser inte mycket, och vi var dyngsura. Men det var helt magiskt fantastiskt att se den här vattenfallen. Visst är det mäktigt? Eller hur? Victoriafallen finns också på Unescos världsarvslista.
En till liten reflektion om Afrika. Alltså Zambia, precis som många av de länder vi har åkt igenom, så har vi tyckt att människor har varit så otroligt gästvänliga, och som vi har pratat om Malawi och flera andra länder också. Och jag vet inte om det är för att vi här hemma har blivit så stela och så omöjliga på att spontan hälsa på. I alla fall har vi blivit det, och jag tycker att när man pratar med människor så säger de så också. Vi törs nästan inte åka hem till någon om vi inte har smsat innan och kolla om de är hemma. Man kan ju störa. Det vore ju hemskt. Alltså jag vet inte om jag tänker så. Jag tycker om när folk är spontana, men alldeles för få. Mycket, mycket mer var det förut. Men här var faktiskt människor väldigt spontana och intresserade. Kanske ibland så att man nästan tyckte det var lite jobbigt, för vi är så vana med vårt privacy. Att inte komma för nära. Vi har ett helt annat sätt att umgås. Men jag tror att vi uppskattade det här väldigt mycket, och därför är det som vi minns väldigt mycket från de här länderna och den här resan. Så mer spontanitet efterlyser jag, och ska försöka börja leva upp till det själv också. Ja, nu lämnar vi Zambia och vi campar på vägen mot Namibia vid Okavanga-floden, som faktiskt lovade oss krokodiler, men vi såg inga. Det blir lite tvätt, det blir lite disk och sen ut på det som kallas Caprivi-remsan. Ett smalt område där man på ena sidan har Botswana och på den andra sidan har Zambia och Angola. Det är en lång, ganska händelselös sträcka. Det utlovade faktiskt att vi skulle se elefanter, men det här var de enda elefanterna vi såg. Och sen är den lilla som han håller i, den står faktiskt hemma hos oss nu. Framme i Rundi efter en lång dags körning så tar vi in på en camping. Vi är faktiskt de enda gästerna här. Och det är lugnt och skönt. David ligger och läser sudoku och jag läser. Och så hör vi polissirener som kommer närmare och närmare. Och helt plötsligt så är vi omringad av en massa polisbilar. Både civila och vanliga. Vad är detta? Ja, det kan man undra. Och det ska ni få veta i nästa film. En otroligt häftig upplevelse. Tycker ni att det har varit kul att följa med oss, så hoppas vi att ni gör det även till nästa film. Och ni vet att det är alltid roligt när ni skriver. Och är det någon av er som har varit i Namibia, vore det jättekul att veta. Eller om ni har några frågor till oss så får ni gärna ställa dem också. Men vi säger tack för den här gången och vi ses igen. Hej då!